köra rally? Ja. Vill du köra rally? Ja! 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 Din uppgift då som kartläsare, det blir att tala om för mig vad som händer på vägen. Men du ser väl själv vad som händer? Nej, men jag har ju fullt upp med att köra som en jävla dåre. Jag fattar bara inte varför hon inte kan hänga på dansbanan som alla andra. Ja, du vet. Tjejer är ju sådana, så jag ska säga att det blir folk av henne snart igen. Höger ett! Hagforsrallyt nästa. Då kör vi. Då blir det pucko och macka sen när vi är klara.